Lärarbristen gör att det kan vara gynnsamt att byta jobb för att höja sin lön. Facktidningen Skolvärlden har granskat lönerna för tillsvidareanställda lärare i Sundbyberg, Lund och Huddinge. De har då jämfört lönerna mellan lärare som slutade under 2016 med lönerna för de lärare som anställdes 2017. Totalt cirka 600 lärarlöner. Och resultatet visar att de som började året efter fick, trots mindre erfarenhet, i genomsnitt 3867 kronor mer i lön. Jag tycker det är ruskigt dåligt och det bidrar ju naturligtvis till lärarbristen. För som lärare idag så vet man nästan att om man inte flyttar på sig så har man egentligen, man har ingen god livslöneutveckling. Och den sanningen gör ju att många studenter som skulle kunna tänka sig att bli lärare faktiskt väljer någonting annat.